Tak. Ja, jeg hører rundt omkring, at maden smagte usædvanligt godt i år. Det var dejligt. De råber sig rigtig meget her, og det er vi glade for. Jeg har sat videooptager alle foredrag over, så vi kan lægge dem ud på livsskole.info og tredjetestamente.info. Og vi har det tredjetestamente i baggrunden, det er det, der handler om. Halvkærlighedens videnskab, og måske også videnskab. Der er ikke noget, det kan gås på noget. Nej. Og så vil jeg lige sige, præsentere her. Jeg skulle lige huske at sige, at først vil jeg sige noget om Jan Schultz, der sidder dernede. Jeg har lavet en rigtig flot flyer. Jeg har lige hurtigt set den igennem. Den er virkelig, den er bedre end det, jeg selv kunne lave. Den er virkelig god. Og andre kunne lave. Den er virkelig god. Ja, tak for det. Det vil jeg sige, uden at have nærlæst den, men den er super god, og den ligger heroppe på bordet. Så I kan bare tage den, ikke? Og så kører det jo helt hos os på, vi har ingen kursusafgift, der er fri adgang, der er offentlig adgang, og alle kan gå ind ad døren og høre et foredrag, og der vi kører altid til alle, til alle tider. Og det betyder jo, at vi kører efter gavekultur. Og det vil sige, at vi har bare en gavekasse deroppe, og det er frivilligt at give gaver. Pengegaver, eller hvad man nu gør. Og det er den måde, det kører rundt på, og har kørt siden 2003. Og det er vi mega glade for. Vi har lavet 270 udstillinger siden 2003, og vi har holdt masser af sommerskoler, og jeg ved ikke hvad. Vi har forsøgnet, at vi har rygvind på cykelstilen. Så det var den med gavekulturen. Og så har vi et par brochurer, jo, vi kan frit tage også, der hedder baggrunden for det tredje testamente, skrevet af Preben Bakker. Og så har vi en af Ejner Hjort, der hedder, hvad er det, og det tredje testamente, hvad er det, og hvad er det ikke, og hvad det ikke er. Og det kan I også tage. Og så har vi sommerskolen over til sommer, den ligger også deroppe. Den kan I selvfølgelig kigge på. Og der har vi Danmarks billigste, og måske bedste åndsvidenskabelige kursus. Det står her. Er Danmarks billigste er på Bornholm? Nej, det er billigere, det er varmt, det går rigtig godt. Det er varmt, det er på grund af kronetorsen. Okay. Det er varmt, det er det billigste. Nå ja, det er varmt. Den svenske krone, den koster jo ikke penge. Jamen, det koster at komme derover. Okay, hyld med det. Det skal vi ikke konkurrere om. Vi konkurrerer kun på kvaliteten. Så bruger ordet måske. Måske, probably, som de siger. Probably the best beer, eller hvad det er. Probably the best spiritual science. Så det, okay. Men vi gør det så godt, vi kan, og alt det der. Og så har vi i dag, har vi æren. Jeg vil lige sige, at den nye verdensimpuls er udkommet 5 gange med mig som chefredaktør. Efter Rute Olsen har kørt det i mange år, på Gunnar Fredriksen før den tid. Vi har masser af artikler. Det er stadig færdigskrevet for længe siden, eller samlet artiklerne. Så altså, I fik ikke et julenummer. Der er mange, der spørger, hvorfor fik I ikke det? Der står sommernummeret derovre for sidste år, og vi har trykt 3.000, vi er kommet af med 2.600 stykker. De er der vildt mange ude på Brøndbymæssen og Aalborg, Aarhus og alle de steder. Det går så meget rundt de der. Så det kommer ud til her fra Danmark. Vi giver dem væk. Vi er oppe på lige så mange og udleverer som nytårsgave, som er 40 år gammel blade. Det går virkelig, der er virkelig run på. Og livets bøger derovre, dem deler vi ud. Vi delte 1.000 ud i Brøndbyhallen. Vi giver dem væk. Det skal være så billigt som muligt, helst gratis. Hovedsmødereparat. Så vi kommer af med rigtig meget. Vi deler dem ud i helsecenters, livsstilscenter over hele Danmark. Vi spreder budskabet. Helst ikke spørgsmål lige nu. Nej, men det er ikke spørgsmål. Jeg har brug for, at vi kalder det småbøger i stedet for livets bog. Ja, det vil jeg også sige. Hvad kom der til at sige? Du sagde livets bog, det gør vi gratis. Nå, undskyld. Nej, det gør vi ikke. Det er godt. Tak. Jeg siger tak. For livets bog er udsolgt i 530 eksemplar for længe, længe, længe siden. Og det har vi, det ved, det er sådan er det. Men vi har noget mere. Det var småbøger. Det var småbøger, jeg kom til at, jeg beklager mange gange. I kan håbe, at I kan tilgive mig. Kan I tilgive mig? Ja, okay, godt. Okay, I ved, hvad jeg mener, ikke selvom jeg siger noget af det. Ja, det er godt klart. Okay, men vi er kommet af med rigtig mange bøger, og folk er vildt glade for dem, når de får, vi giver dem kun til, vi smager ikke grams og perler på svin, dem der virkelig er interesserede, så bliver de bliver helt høje og får en gratis bog. I stedet for en gratis brochure, så er de inde i værket omgående. Det er altså en vild det er simpelthen en vild oplevelse at have, den der. Og nu skal der ikke meget, jeg skal tale, men så vil jeg lige sige, at verdensimpulsen som sagt kommer, når vi får tid til at sætte os ned og lave det. For vi skulle lige hjælpe Christian Malmstrøm,
som jeg byder op om et øjeblik. Og jeg vil godt lige give dig en lille præsentation, inden du selv kommer herop. Han er jo den, der er sørget for, via åndsvidenskabelige analyser. Han arbejdede med den her bog i 40 år. Det tog 40 års ørkenvandring at nå dertil. Og nu er den færdig, og det er den bedste strukturbog, der virker. Den får I bagefter som gave af livets skole. Dem, der er særligt interesseret, så må I få den, og det bliver delt ud i det ganske land til dem, der er interesseret. Og så vil jeg sige, jo, det er det med strukturen, så vi har haft travlt med at lave Jes Arbo og Jesper Andersen, og Christa selvfølgelig har været med mig, og så har vi fået sat den bog sammen, så man ved, hvordan man kan lave åndsvidenskabelige analyser, som Christa Vandsholm har gjort. Det er ham, der har hovedansvaret for, at vi ikke har sølvtænderne mere. Dem, der ikke har sølvtænderne. For han fandt han ud af, via Marcinus analyser, at man skal jo, det kan jeg selv fortælle, men han er rådgiver for FN, for den svenske regering, og for dem nede i Bruxelles og hvad. Nu er det næste projekt, man skal heller ikke have sølvtænderne i Afrika, men det kan jeg selv fortælle om. Skal vi byde dig velkommen, Christa? Så, nu skal jeg prøve at snakke lidt skandinavisk, for jeg kan ikke snakke dansk. Så forstår det ikke, hvad jeg siger, så tag stop, så skal det vel gå. Først vil jeg takke Jørgen her, så rigtig mye. Jeg får takke Jes og Preben, for det er de, som har gjort det muligt, at jeg har fået strukturen færdig. Ja, bliver det optaget? Ja, det håber vi. Vi tager lige dobbelttjek. Alt kører, som det skal, lige efter planen. Det skal, ja. Jeg skal også forsøge at køre, som jeg skal. Jo, jeg lærte Martinus at kende 77. Og fik høre om den nogle gange. Sen, når Martinus gik bort 81, så året jeg kom efter til Klint, så upptäckte jeg, at hvad de gjorde på Klint, det var mye sämre end i hvilket företag som helst. De ville ha en ny gryta til køkkenet, det fik de ikke, da skulle de gå til København Institutet og få det. Det var mycket sånt. Så jeg blev rätt så förtvivlad och tänkte, är det här kosmologi som man kallade på den tiden, så är det ingenting för mig. Men jag hade en konstig upplevelse 2 nätter i rad. Och sen efter det så träffade jag Rolf Elby och spörde, nu läser de kosmologin i tredje testamentet här. Varför använder och benyter de inte det? Varför gör de tvärtom? Och Rolf Elby och jag blev goda vänner och vi snackade mycket om det, och Rolf var i rådet och så sa vi, får kanske försöka sprida det här, hur man ska kunna benytta det. Ja, så är det första stället du behöver sprida det, så är det nog i rådet. Men det gick inte. Sen blev Rolf kom med i vinterskolan. Och där prövar vi använda det och göra en kursus i olika steg. Så att när man utbildar dem, de är färdiga, så skulle de kunna hålla kursus, så de skulle bli lärare. Så att det blir kretslopp i det hela. Så vi inte bara hade kursus, utan vi utbildade lärare som kunde utbilda nya, som kunde utbilda nya, som kunde sprida sig. Men efter något år så fick de inte ha vinterskola mer heller. Utan det blev nedlagt och så tänkte jag, jag måste pröva om det fungerar i verkligheten, det här som jag har kommit underfull med strukturen, hur man ska använda tredje testamentets analyser i det praktiska livet.
Och då hade jag något år tidigare upptäckt att jag var ett tandläkare. Och så hade jag sett att amalgamen som vi har, amalgam är ju en legering. Och alla legeringar och alla metaller som rostar, som korroderar, de blir större. Så jag såg att amalgamen spräckte tänder. Och så tänkte, kan man använda det kosmologin i naturvetenskapen? Så prövade jag lite smått och Rolf hjälpte mig när jag hade bekymmer. Jag inte visste vad jag skulle. Och det gick fint. Och jag började forska och behövde jag hjälp. Så konstigt nog fick jag hjälp. Jag behövde, efter ett tag så pratade jag med tre goda vänner som var professorer på tandläkarhögskolan. Men ingen ville hjälpa till, för amalgam, det snackar man inte om. Det var för mycket politik i det hela. Så jag behövde hjälp, till exempel med mikroskop och sånt. Det hade jag inte. Jag hade ingen utrustning. Jag hade bara en liten tandläkarpraktik i en lille by. Men dagen efter var vi på fest. Och mannen vid sidan om mig spurte vad sysslar jag med. Så sa jag håller på att försöka kika på amalgam. Men nu kommer jag inte mer att behöva ett mikroskop. Då sa han, jag har blivit chef på Höganäsbolagets metallurgiska laboratorium. Det var det finaste i Europa. De hade fått ett nytt elektronmikroskop. Jag fick allting gratis. Sen tyckte jag bilderna inte blev så fina. Och då hade min kone en patient där inne. Och så frågade han hur det gick med min forskning. Så sa hon, jo, det är bra, men han har svårt att ta fina bilder. Ja, men det ska vi ordna, sa han. Lennart Nilsson. Vet ni vem Lennart Nilsson är? Han har gjort det här, ett barn blev till, du vet. Med de första bilderna på foster, de första bilderna på virus och sånt. Han är en av världens förnämsta fotografer. Då hjälpte han mig att ta färgbilder med elektronmikroskop. Så sån hjälp har jag fått hela tiden. Nu, tredje testamentet är ju till för att vi ska få ett nytt samhälle. Där vi har fred, där vi har hälsa och vi är lyckliga allihopa. Men det räcker ju inte att vi bara lär det teoretiskt, vi måste ju praktisera det också. För Kristi återkomst, det är bara gång. Vi gör enligt analyserna att vi kan göra något kärleksfullt och fint utan att tänka på oss själv. Det är en liten bit av Kristi återkomst. Det kommer att ta 3000 år innan jorden har kommit så långt. Så vi har god tid att öva. Nu, ni alldeles speciella här, ni behöver inga 3000 år. Ni har redan kommit så långt så ni har börjat förstå och läsa tredje testamentets analyser. Och det gör att ni är de som kommer att gå före alla andra och hjälpa de andra som kommer efteråt, som håller på att kriga och slåss runt omkring i världen. Ni blir de som kommer att gå före och hjälpa dem allihopa. Och det är lite speciellt med tredje testamentet. Ni vet hur mycket naturvetenskapen har gjort. Era bästa föräldrar, det var inte många som hade bil då. Och mina bästa föräldrar, de hade dass ute på gården. De hade pump. Var ingen radiotelefon, inget sånt. Vilken fantastisk utveckling vi har fått på de sista 150 åren av naturvetenskapen. Bara för vi kan hantera materien lite grann. Tänk vilken fantastisk utveckling vi får när vi kan hantera tankarna också och det andra. Nu är det lite skillnad på naturvetenskap
och det tredje testamentet. Naturvetenskap, då har man bara intelligens. Man behöver ingen känsla alls. Sådana som Hitler och Milosevic och Stalin, de var jätteintelligenta. Men de hade ingen känsla alls. Då blev de djävulsmedvetande. Alla ni här, ni har hygglig balans mellan känsla. Jo, det har du. Annars hade du inte suttit här. Vi har hygglig balans. Vi har ingen bra balans, men vi har hygglig balans mellan känsla och intelligens. Man behöver inte mycket intelligens. Och inte mycket känsla, men det ska vara jämnt. Det ska vara jämnt. Och då får man lite intuition. Och då bör man förstå det här så man kan använda det. Nu vet du, i naturvetenskapen där finns 1000 olika formler. Mer eller mindre komplicerade. Men det kan man lära sig på universitet och skolor. Man börjar lite grann i taget så kan man lära sig. Tredje testamentets analyser, det kan du inte gå på universitetet och läsa in och lära sig. Där måste du ha livserfarenhet. Du måste ha varit jäklig innan. Du måste ha varit tyv och mördare och allt möjligt innan. Så du har passerat det. Så vi som är så här långt, vi ska inte se för mycket ner på de som bär sig illa åt. Skillnaden på oss är att vi har gjort det tidigare. Så vi har kommit den här vägen. Sen är det också så med tredje testamentets analyser. Till skillnad från naturvetenskap så är de principerna kolossalt enkla. De är inte svåra. Det är kretslopp. Det är livsenhet. Det är kontrast. Det är inga svåra saker. Men skillnaden till naturvetenskapen är att de är svåra att använda, svåra att benytta. Mycket svåra att benytta, tycker jag i alla fall. Det har tagit mig många år fast jag började tidigt med det, för mer än 40 år sedan. Jag började faktiskt lite grann innan jag kände Martinus och använde några av de här principerna i praktiken. För när jag började i tandläkarpraktiken så tänkte jag, vilken är den bästa tandläkarbehandling som finns? Det är om jag slipper göra någonting. Då jag kan hålla tänderna friska så vi slipper laga. Det är den absolut bästa. Så jag började med profylax och så. Och sen när, vad heter det, klinikpirerna kom, så spörde de, vem är chef här? Och så kikade jag på dem så här. Ja, det är du som, nej, det är patienten. Du och jag ska jobba tillsammans, vi ska göra det bästa för patienten. Är det skillnad på vad jag säger och patienten säger, så är det patienten som gäller. Och är det som ska gälla i allt vi gör, vad vi än jobbar med. Sen, ja, jag sa innan att, ja, sen är det som så också med Livets bok, Martinus tredje testament. Det är ju inte skrivet som en naturvetenskaplig bok, rakt upp och ner på. Utan han har skrivit om de här enkla principerna, har han gått från alla håll och kanter för att ingen ska ha möjlighet att göra fel. För vi kan alltid hitta där alla sätt att tänka, alla tokiga sätt att tänka och alla rätt sätt att tänka. Så de är, man tycker de är komplicerat skrivna, men det är de egentligen inte, utan spöker är bevis på det hela. Och när ni ska använda matematik eller fysik, då bör ni inte läsa bevisen. Då bör ni med formeln och räkna. Så är det plus och minus, så räknar ni det och börjar med det lilla. Jag tror vi ska göra likadant med Livets bok när vi ska börja benytta det. Vi ska ta de enkla formerna och börja pröva och använda det.
Och det område som jag tyckte var lättast att börja med var mitt arbete. För där kommer samma sak tillbaka och tillbaka igen. I det dagliga livet är det nytt hela tiden. Så pröva med det ni jobbar med eller är intresserade av och se. Vad är målet? Vad är det bästa målet för det jag jobbar med? Och så försök finna vägar fram hela vägen. Och då ska det vara kretslopp, det ska vara livsenhet, det ska vara alla de här principerna. Det tar tid, men det går. Och det är det jag har försökt göra i den här strukturboken. För som jag sa innan så skrev jag det allra, allra mesta, utom bilagorna, färdigt 82-83. Och men det fanns inget som helst intresse. Inget som helst intresse någonstans. Och är det inget intresse det går att stå så är det ju bara att vänta. Och det gjorde jag i nästan 40 år till Jess ringde och hade hittat någon bit någonstans jag inte var. Och ville översätta det till danska. Och då var jag tvungen ju att försöka tänka efter på vad jag har skrivit för någonting. För jag hade inga papper och anteckningar. Jag hade någon liten teckning kvar. Så jag fick skriva ner allt på nytt. Och så gjorde jag en svensk struktur. Och prövade för hjälp. Det var ingen som var intresserad i Sverige. Men så jag gjorde den bara på nätet. Den finns bara på nätet. Så det är väl mer som ett manus. Och så bara yes, och översätta det. Så var jag uppe och hälsade på Rolf. Och så snackade vi lite om det. Ja, men sa han, jag har dina anteckningar från 82-83. Och det var nog du, Sören, som hade letat upp och satt in fint i pärmar, skulle jag tro. För ja, Rolf hade en hel låda med mina anteckningar. En sån tjock pärm full med anteckningar om strukturen. Men den fick jag efter jag hade skrivit boken. Och det var rätt bra, för då kunde jag se om det jag skrivit 82-83 stämde med det jag skrev nu 2019. Och det var något ord här och det här och annars var det likadant. Så det är skönt, för struktur ska ju vara, den ska vara fast, den ska vara logisk. Ja, vad ska vi göra sen? Jo, jag ska gå igenom lite grann hur jag har tänkt i det hela. Nu är det som så ju att institutet skrev en struktur, samarbetsstruktur. Men den handlar egentligen bara om samarbete. Och strukturen är ju hur vi ska använda tredje testamentet överallt. Och de gjorde ingen analys av sina samtal med Martinus. För rådet hade ju under många, många år samtal med Martinus när han berättade för dem hur institutet skulle skötas. De skrev ju Love 1983-82, någonting sånt. Det är ju fantastiskt. Det är ju allt som Martinus har sagt hur det ska vara. Men sen när de prövade att skriva strukturen så tog de bara utdrag av vad han hade sagt. De analyserade inte och så vad det var. Och läser du igenom, eller ännu bättre lyssnar på banden när de har samtalen, så är det rätt skrämmande att höra, för de sitter och snackar och så börjar Martinus berätta och så avbryter de honom. Och
så berättar han och så spör de och så försöker få Martinus ändra sig. Och så är det någon som ska berätta någonting. Då stoppar Martinus honom och ändrar sig och säger, riktigt så var det inte. Och det är ofta samma personer som Martinus får rätta hela tiden. Det är samma personer som avbryter honom hela tiden. Och samma personer som vill ha sina egna åsikter. Och nu ska vi inte se ner på dem det minsta, för vi är allihopa sådana. Vi vill göra det goda, men det är rätt så svårt. Eller mycket, mycket svårt. Och i pausen, vi ska ha en paus om en liten stund, ett tag. Så tänkte jag att vi ska göra någonting som vi gjorde på vinterskolan. För när Rolf hade vinterskolan så hade jag 2 dagar innan vi började hade jag hur man ska lära sig. För jag tänkte, ska vi ha en skola så ska vi först lära oss hur man lär sig. Ska du bli snickare så måste du lära dig vad en hyvel är, hur du ska såga och sånt. När du går i skolan och universitetet så ger de dig en bok, Herr kemi, läs den. Men de berättar inte hur en bok är uppbyggd, de berättar inte hur minnet fungerar, ögat fungerar, de berättar inte hur man lättast ska ta åt sig det. Så jag hade en 2 dagars kursus hur man ska lära sig på enklast mode. Och i pauserna, är det någon här som kan jonglera? Kan inte jonglera? Nej, det kan inte jag heller. Fast jag och du ska lära sig. Fast jag har lärt över 100 jonglera. Jag har något litet fel på min koordination. Så det går inte, men jag kan gott lära ut det. Så vi ska ha första kursen i hur man jonglerar här. Som en liten modell på hur man ska lära sig något nytt. För när det gäller tredje testamentet så är det ju som så att vi har ju använt den gamla modellen, den juriska modellen, i tusentals år. Den kan vi gott, den går helt automatiskt. Och det är som så att för djuren fungerar den perfekt. De har ju så mycket instinkt. Så de gör alltid rätt. Är de i det fria så spiser de bara sånt som är nyttigt för dem. Du ser aldrig ett djur som väger 200 kilo för mycket. Eller 100 kilo för mycket. Du ser aldrig ett djur som äter fel om vi inte har det varit hos människorna som vi har lärt det tokigt. Men när vi sen börjar bli människor och få lite mer intelligens så minskar ju instinkt. Och då börjar vi göra förkert. Och var gång vi gör förkert så får vi motstånd i det hela. Då gör det ont, vi blir sjuka eller någonting annat. Och vad tror ni behövs för att människan ska ändra sig? Ja, det behövs att det blir mer smärtsamt, mer besvärligt att hålla på med det man gör än att ändra sig. Förr ändrar man sig inte. Jag har haft om många sjuka människor. Och jag hade tur, för jag fick människorna när de hade varit på sjukhus hos läkare och överallt och inte blivit friska. Så de kom till mig så hade de varit sjuka medeltal 8-10 år. Då var det lätt att hjälpa dem. Och då var det besvärligare att vara sjuk än att ändra sitt sätt att leva. Börja äta vegetariskt, se till så magen fungerar, låta bli att röka, låta bli allt sånt här som är skadligt. Men man ändrar sig inte för.
Vi har väl varit med om så mycket besvärligt nu så vi är beredda att ändra oss allihopa. Ja, och det är därför jag har skrivit strukturen. För att göra det lite enklare att ändra sig. För när vi gör det gamla så går det helt automatiskt. Är det någon som kommer och skäller på dig så är det kolossalt lätt att du skäller tillbaka. Man ska göra som den gamle danske skådespelaren Max Hansen sa i Vita hästen. Man ska räkna till 10 innan man säger någonting som man har tid att tänka efter. För får vi ett problem så löser vi det i 95 fall på 100 på det gamla vården om vi inte tänker efter. Men här i strukturen har jag skrivit en liten checklista och lite så. Det är enkelt så man kan se hur ska jag tänka, hur ska jag bära mig åt för att inte hamna på den gamla måden, gamla sättet. Så jag hoppas den kan hjälpa lite grann. Vi ska kika mer än den sen. Jag har också gjort för att göra det enklare så gjorde jag 2 symboler 82 om hur vi ska bära oss åt. Och ser ni på omslaget Martinus bok så är det i princip det, men det är hur man ska handla här nere istället. Det här är alltså är absolut inte Martinus. Det är ett försök av mig att göra ett Martinus mode så att det ska vara enklare och klara att förstå. Så gjorde jag en hur man ska handla på den nya moden och en hur vi handlar idag. Och hur vi handlar idag, det behöver vi inte lära oss, det kan vi. Får vi ett problem, vilket som, så är vi negativa. Vi vill ha makt. Vi tycker att vi är intoleranta mot de som kommer. Vi tänker på oss själv först. Vi ljuger hemskt gärna. Och då använder vi tyngd och instinkt och primitiv födelse och primitiv intelligens. Vårt mål döljer vi alltid. Det skjuler vi. Vi säger att vi vill göra det som politikerna för att alla ska få gott. Men egentligen gör vi det bara för att vi själv ska få gott. Ni kan se det i tv varenda dag när politikerna talar. Vi försvarar våra idéer. Så är det 2 politiker från olika läger som försvarar dem. Även om den kanske har rätt i den en bit och den andra har rätt i en annan bit. Så gör vi allt för att försvara våra egna idéer istället för att lytta och se vilket är bäst. Ska vi göra på en ny måde? Så måste vi alltså tänka efter. Får vi ett problem så lyssnar vi. På vem är det som har gett oss problemet? Det är vi själv, för vi har burit oss dumt åt. Då kommer det tillbaka. Och då är det vår Herre som säger till oss att här har du någonting du måste ändra på. Så vi prövar att finna sanningen i problemet. Vi är ödmjuka och lyssnar på alla som kommer. Det du har dem där, ja. Och det är mycket, mycket bättre.
Så ja. Det er den gamle model. Ni ser, han kommer en orange ner. Det er et hjerte med sværdstikker, som ni kjenner igjen. Det er jo baksiden her. Lige bagved. Det er derfor. Ja. Det er så nærmere, som man ser det ikke. Der ser ni hur vi får det. Nu har vi det bra här i de nordiska länderna. För vi är ju lite före resten av världen. Sverige, Danmark, Norge, Island, Finland. Och det är i de flesta områdena så är vi lite före. Så vi är här mitt emellan någonstans. Många är här nere. Men ser ni, vi får ett problem. Vi stänger det, vi har fel, vi har skjult mål, vi får svara idéer. Och det blev ännu mer ovänskap och krig, olyckliga. Och det fantastiska med tredje testamentet och Martinus, det är ju att har vi ett problem här och inte löser det, så blir det värre här. Och det blir värre och värre och värre ända till vi löser. Så det är ju fantastiskt, för kan vi lösa det här så slipper vi mer. Så nu kan du ta nästa symbol. Jag tror man har en duktig medhjälpare. Där var det. Ni ser, det är precis samma här. Vi får ett problem. Vi försöker få ordning här på intelligens och födelse så att det blir i harmoni. Vi försöker göra ett beslut och kontrollera beslutet där med alla principerna. Är det kretslopp, livsenhet, så är det till nytta och glädje för alla. Och det är för mig själv, det ska man inte bara säga om. Och så ser man, vilka vägar finns det att gå? Ibland finns det flera olika vägar, så ser man vilken som är bäst och vilken som är. Och gör man då rätt här, så blir det harmoni. Ni ser, det blir ett hjärta. Med två händer som tar varandra hand istället för att slå varandra på käften, som det heter. Så det som är grunden för det jag har skrivit sen om det hela. Och strukturen, när jag tänkte, vad är struktur egentligen? Så jag slår upp det i en sån uppslagsbok. Och då skrev de att struktur, det är sammanhang mellan delarna i en helhet. Ordningen och relationen till varandra, system. Och vi är ju delar av en helhet som vi kallar Gud. Och vi ska samarbeta och ha rätt relation till varandra. Det är struktur. Och motsatsen till struktur, vet ni vad det är? Kaos. Det är kaos, ja. Och vi ser ju att det är kaos på i de flesta områden här. Och det kommer att bli mer och mer kaos. Ända till det blir så mycket kaos så folk ändrar sig. För de vill ju inte ändra sig idag förrän det är riktigt, riktigt besvärligt. Då
Jag kan ta en liten bit av inledningen här i strukturen. Om ni läser tredje testamentet så ser ni på många ställen så säger Martinus så här eller något liknande. Det här är från ett föredrag som man höll 1924. Det gäller icke att läsa så mycket som möjligt i en fart, men att omsätta det man läser i egen tanke och handlemod. Så det är det jag tänkte att nästa timme ska vi gå in lite mer på det. Nu tänker jag att... Kan du komma fram? Jag kan inte säga en annan. Jag kan inte säga det. Nej, det är gott för det kan inte jag heller. Principen när man ska jonglera, vet ni vad det är? Det är att kasta bollen rätt så den hamnar i handen. Och inte försöka fånga den. Utan du ska försöka kasta den så den kommer i handen. Du bara rör handen lite grann. Låt den bli fången utan kasta den så, se om den kommer i handen. Kommer den inte i handen så får du ta upp den och ge den. Så står ni två och två så. Och så prövar ni att kasta så den kommer rätt. Så här. Och kommer det fel ska ni inte fånga. Har ni förstått? Det är principen. Ni har förstått allihopa. Va? Då tar vi lite paus nu. Så kan vi ställa två och två och pröva hur det går så ska jag berätta lite mer om det efteråt. Då tar vi paus. Tack. Tack. Här är tre bollar. Det är viktigt att ni prövar allihopa och ser hur det går. Ni får bara en i taget, här har du en. Ska vi göra det nu? Ja, vi gör det nu pausen. Så efter pausen ska jag... Nå, så er det bare op. Det er også det. Nej, jeg er ikke. Hvor du kigger så. Skal vi rykke væk fra kanten? Nej, det er ikke. Det går ikke så godt. Det er ikke. Jeg kan. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er en anden, der skal gribe. En kaster, en griber. Det er målet, ligesom du ikke har nogen skænder. Kan vi ikke lade mig børste tænder? Det er bare sikkert, hvor man ligger her. Hvad skal jeg gøre? Du, at man kan tale om det, ikke sådan? Hvad skal du gøre? Når jeg kan, så kan du sikkert gøre. Men du skal ikke gøre noget til taberne, der skal jeg sådan gøre. Det bliver spændende, og det er ud på.